arga leken tycker jag är en jättekul lek. Fast det kanske mest är för att jag har kommit på hur man fuskar lite. Vi ska leka en liten lek ihop. Och jag vill bara vara jättetydlig eftersom vi filmar det här. Jag har inte gått igenom den här leken med tidigare. Ja eller nej? Nej. Nej. Du får gärna se med. Så det är tydligen så. Och jag har lite lappar här. Jag har inte visat er de här heller. Vi vet genuint inte vad det står på dem. Stämmer det? Ja. Bra. Vad ska jag göra? Att vi ska leka arga leken. Arga leken, ni vet hur den fungerar. Man får... man ska se varandra i ögonen och så man får inte skratta och man får inte vika med blicken. Ja, men det har man förlorat. Precis. Jag ska bara, innan vi börjar Johan, så tänkte jag visa en liten skylt för kameran. Okej, så det här är, nu börjar första omgången av varje lek. Johan börjar nu. Biter lite läppen där för att skratta. Jag vet inte, vad tycker du om det här? Hur ser det ut? Det är tveksamt. Är det svårt? Nej, inte en dugg. Det där räknas du som skratt. Du får inte skratta. Nej, precis. Då kör vi igen. Börja med. Nu. Det går inte att sluta skratta, eller? Brukar du börja skratta automatiskt när du ska... Nej, nej. Du gör inte det? Nej. Utan det här är inte så som det borde vara? Nej, nej. Nej, okej. Jag brukar inte ha några problem med det. Vi kör en till då. Okej, Johan. Då ska vi se. Titta mig. Andra omgången börjar nu. Då får man inte hålla på att blinka för mycket heller. Du kan inte hålla på att blinka så mycket. Det där är fusk, du får inte blinka så mycket. Du kan inte sluta blinka. Oj! Det kändes som att du tirade omkull där. Du kämpade hårt där. Kände du att du kämpade hårt? Jag skyller på att jag har stirrat väldigt mycket. Ja, absolut. Självklart. Du vet reglerna. Så ögonkontakt, inte skratta och inte blinka för mycket heller. Okej. Okay. Första omgången av leken börjar nu. Skrattade på en gång. Nej, inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Nej, det är dåligt. Jag var väldigt oförberedd på att det skulle bli så dåligt. Ska vi ta... jag kan... så här. Okej. Okay. Är du med? Andra omgången av arga leken börjar. Nu förlorade jag. Det som jag upplevde, det var att dina ögon blev fruktansvärt intensiva och att jag på något sätt parerade det genom att fokusera ut så att du blev suddig istället för att jag skulle börja titta åt sidan. Jag försökte liksom så här, nej men jag ska klara av att titta dig i ögonen fast att jag förmodligen kommer att liksom fladdra. Så skulle jag göra det ändå, men då blev du suddig istället. Frågor på det?